Joakim och Magnus testar. Man tar fram två stycken glas i den här storleken ungefär. Sen så tar man fram och man tittar ifall man har kanske något lite gin hemma. Det här ska bli spännande. Vad ska det bli? Vad ska det bli? Det ska inte bli en gin och tonic om ni nu trodde det. För titta här. Vad farbror Melker tar fram. Jo, en liten julmust. Och vad kan man göra med en liten julmust kan göra? Man tar lite gin, några matsedlar få och häller på lite julmust och på. Stopp. Och sen dingelidong så blir det en ginmust. Heter det ginmust? Ja. Julgin. Jul. Ginmust. Ginmust stod det. Gin. Ja. Mustig gin. Mustig gin. Det här är något som du har gjort i generationer i din familj, eller? Det kommer då ifrån min farfars, farfars, morfars syster. Som heter Evert Julmust. Hon heter Julimust. Julimust. Och jag faktiskt, var faktiskt, jobbade med Erik den 14:e. Oh. Och polerade hans lilla krona. Ja, krona det kallar det. Ja. Okej. Okay. Så nu får vi ju se här hur julmust ska smaka. Ja. Ja. Ginmust. Ginmust. Grejen är den att i både gin och julmust så finns det enbär. Och det är därför det här blir en väldigt, väldigt, väldigt bra alternativ till glögg. Mycket bra. Mm, eller hur? Joakim och Magnus testar.